Hej och välkomna, John Hag heter jag. Jag är på Scandinavian Foto och har en liten firma som fotograf också. Jag tänkte jag skulle ta er igenom en fotografering på en timme ungefär. Och då går vi från mina tankar kring ljussättning. Jag ger lite tips och idéer där. Mina tankar kring hur jag har en dialog med den modellen jag fotograferar, om det så är en professionell modell eller om det är en... Ja, om jag ska ta ett vanligt privat porträtt då, så finns det vissa saker som man behöver tänka på som fotograf. Sen ska vi titta på lite enklare retuschering. För ju längre ifrån, det är ingen nummer två, ju längre ifrån jag har min ljuskälla till modellen, desto hårdare är lite ljuset också. Då brukar jag ha lite solen och sol i sommardag. Det ger ett hårt ljus. Och det stämmer ju egentligen stormare. Ger olika färgtemperatur, alltså olika egen varmhet eller kallhet i ljuset. Och för att jag ska få ett så neutralt ljus som möjligt att utgå ifrån, så vill jag ha en bild med en referenspunkt som jag vet är neutralt grå. Så jag tar med ett gråkort av något slag med neutral grå färg i. Alldeles i kåren, oavsett om du har mynkus eller inte, så du kommer få lite bättre tryck, lite bättre kontrast i bilden då, redan från början. Så nu kan jag ta min bild som både fungerar som testbild för ljuset och referensbild för grönpunkten. Programvaran, så kolla in det seminariet, för det är en fantastisk programvara. Det finns något som heter Capture One och ett som heter Capture One Pro. Jag använder Capture One Pro för då kan jag fotografera direkt in i datorn. Det programmet hjälper mig att hålla ordning på mina bilder, precis som jag hade tänkt mig. Så att jag håller isär vilka sektioner jag gör och så vidare då. Dessutom så kan jag som sagt fotografera direkt in i programvaran. Så när jag jobbar i studio och ibland när jag är ute på location, så pratar jag direkt in i datorn. Vilket gör att jag faktiskt skulle kunna vitbalansera redan på första bilden. Låta den vitbalansen direkt hamna på de kommande bilderna som jag... Han